Jag heter Johan Sundén, The Stroke Man. Den bästa minnet för Göteborgsvarvet är att alla kan göra den resan. Stroken är ett problem. 112, inget tal alls. Göteborgsvarvet, jag klarade. Liksom haltade och inget tal alls. Men det är jättehäftigt att klara det. Den första medaljen. Jag tar och fokuserar att det går när kämpa sig vidare. Jag har ett mål som är 2 timmar. Under 2 timmar har jag. Jag heter Johan Sundén som talar. Det är Strokeman. Följ mig Instagram, Facebook. Jag är bäst och du är ännu bättre. Ha det bra. Hej då.